Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Nu är ni allihopa välkomna till en Hell or High Water. Titta, jag har ju så jävla många serier så jag börjar glömma bort vilken serie det är. Hell or High Water. Och vi har ju kommit då till, vad är det, Daniels favoritalbum. Han har ju några favoritalbum och det här tillhör ju ett utav dem. Och det är Asshole från 2004 med vår demonbasist Gene Simmons. Jajamän. Ja, vad säger ni om det innan vi börjar här lite? Är ni i chock? Har ni lyssnat, pluggat och förstår ni skivan? Ja, det var länge sedan jag hade hört den här skivan och som jag kommer ihåg så var det ingen som jag gillade alls och jag har försökt lyssna på den här. Jag hann precis ta mig igenom den innan jag somnade här för en timme sedan. Jag tog en liten eftermiddagslummer. Den är ju betydligt svagare än Paul Stanley som vi lyssnade på förra gången enligt mig. Den är svagare än Paul Stanley? Starkare än Vinnie? Nej. Nähä? Oj. Jag gjorde ju en lista i senaste avsnitt. Ja, vi kan väl kolla i slutet så kommer ni ihåg listan jag la upp där och det puppade hit och dit och albumen åkte lite så att det var lite feeling på listorna för då orkar folk titta på dem där och så att jag tyckte vi rankade rätt så det var väl bara Bernt som var lite drastisk. Jag tar bara med 2 skivor. Ja. Och så kastade han resten. Ja, det räckte bra. Tackar. Jag varit lite förvånad att du bara kastade Vinnie Vincent så där brutalt ändå. Det var ju inte det som det var från början. Det har ju hänt saker sedan dess. Ja, det har det hänt. Och sen härom podden tänkte jag säga så pratade vi ju om det här med den första Vinnie Vincent-skivan som egentligen borde ha varit på Animalize-skiva, men eftersom vissa skulle stämma och vissa vill inte ha med den som stämde så vart det de låtarna på. Menar du att det är sånt här live-ämne vi ska ta upp? Vinnie Vincent, vad vet vi inte om honom? Det finns alltid något. Jag tycker vi vet det bästa om honom. Nej, men det är alltid något nytt. Alla bokstäver finns hos stämmannen. Talang, bortslösad och alltihopa. Men det är inte han vi ska prata. Vi ska prata om Gene Simmons nu. Ja. Och han är ju god vän med Vinnie Vincent ändå. Ja, säg så. Fast de har stämt, han har blir stämd utav dem alltihopa. Men det kanske de tycker. Det kanske är mysigt att bli stämd. Jag vet inte. Jag har inte stämt någon så jag vet inte om det är trevligt eller inte. Men den här skivan är till skillnad då från Daniel. Jag vet inte riktigt vad jag landar i det här. Därför att jag har lyssnat på den i hörlurar från Spotify och den låter sisådär skulle jag vilja säga. Och tidigare idag så fick jag ju frågan, ska vi köra? Och då sa jag, jag skiter i det här. Det här är ingenting att hålla på och lägga tid på. Sen kom jag hem. Jag började lyssna på den högupplöst i min musikanläggning. Nu jävla låter det ju bra på vissa låtar. Och då vart jag lite lycklig. Och då sa jag till Marco vad fan, vi kör. Men det hade vi redan bokat in det där. Det där var någon ny version. Efterkonstruktion. Ja, men det här... Nej, jag måste bara säga som Bernt sa där, jag lyssnar på med bättre ljud och då blev den bra. Det tycker jag, det håller aldrig för mig. Alltså en bra låt, den är bra med dåligt ljud också. Jag menar, när jag satt och lyssnade på Animalize som vi pratade om senast, den hade jag ju på kassett och jag hade en liten svart Hitachi spelare. Det kan inte ha låtit mycket från den, men jag hörde ju direkt att det var en bra låt. Jag har inte lyckats hitta någon typ av spelare som gör att den här skivan låter särskilt bra tyvärr. Jag tycker den är mycket märklig. Ja, du har gjort det. Du kanske måste köpa en sån där spelare som då. För om den får den här skivan att låta bra, då är den bra spelad. Ja, jag lyssnar på Spotify fast jag har min Spotify inställd på vad heter så här extremläge.
Jag vet inte, har du Bra det kvalitet. på din Bernt? Vad sa du? Extremläge? Är det så Ja, här? det står extreme. Extreme download, very Close-up. high bandwidth står det. Nej, men den där... Pojkar, för fan. Det där är ett... Ja, men Ja, vad är det nu? Vad ska du säga? Att det är? Jo, jag ska säga det att de har någonting som heter 320 kilobit per sekund. Ja. Och det är ungefär som en extra bra MP3-version. Om man går och lyssnar på Tidal eller någon av de andra som har högupplöst Apple och så vidare, då är vi uppe i 1000 istället för 320. Och det där gör... Ja, det kan jag hålla med. Alltså det gör skillnad, men om det där ska vara grejen med musik, att det ska låta crystal clear och vara bra, då ska ju all musik som spelades upp innan typ 1990 vara dålig. För då lät ju inget bra. Men du vet ju hur Bernt är, att han försöker ju övertyga att all musik är bra om man har extrema grejer. Det har han ju varit sedan första podden. Ja, men jag tänker det kanske är olika för folk. För en del blir liksom ljudkvaliteten hemskt viktig. Men för mig har det aldrig varit. Jag tycker om en god bas, Ja. en god diskant och gärna... Ja, men det är ju en god bas när man lyssnar på det. Vad har du för hörlurar då? Idag hade jag ett par Apple, vad fan är de heter, Pro, de här som är mjuka toppar som man stoppar i öronen. Och det låter bra. Jag har även lyssnat i... Men det är sådana någonsin jättebra sådana lurar. Nej, det sa jag inte. Är inte kompromisser med sådana alltid basen? Inte nödvändigtvis, det beror på hur du gör det. Men bara för att vara säker så tog jag fram ett par... vad fan har jag med för någonting? Jag har ett par on-ear-lurar. Sonys XM5, det är alltså det senaste som de har. Kommer för något år sedan. Ja, du hör ju Daniel att Jag tänkte på den där, vad heter den där serien med den här serien med det här Killinggänget. Hon som alltid, eller han som alltid pratar om bra stereo. Farbror. Ja, precis. Det fick jag börja tänka på. Det finns ingen genväg till bra ljud. Men nu återgår vi till 2004. Ja. Det här albumet skulle komma ut. Gene Simmons kom ut med information att det kommer en skiva som heter Asshole. Kommer ni ihåg någonting om lanseringen på det? Med det här konvolutet med alla dessa kvinnor. Äldre kvinnor, yngre kvinnor, allt möjligt. Och så står han där som en pimp mitt på bilden. Vad jag kommer ihåg, det var ingenting jag hade åt att längta efter en till Gene Simmons soloskiva. Och det här var ju när Kiss var ganska långt nere vad gäller popularitet och hype och sådär. De hade ju, jag tror det var 2004 de gjorde den här Rock the Nation turnén. Och den gick ju halvknackigt. Och det var väl det här med att han hade kommit in Tommy Thayer. Och det kändes väl lite som att wow, nu kanske de håller på att gå mot slutet här. Sen tog ju allt fart efter några år igen. Men så kom den här skivan och det var inget jag hade gått och väntat på. Det kom nästan som en liten överraskning från blixt från klar himmel. Jag visste inte ens att det var liksom en tanke att han skulle ut. Ja, det var väl lite prat om det, men jag tycker också att det bara kom information. Och då kommer jag ihåg att Niklas, Gene Simmons är i Stockholm. Det och det datumet. Det var då ni träffade honom, var det? Ja, vid Mariatorget där. Björn Ulvaeus eller om det är Benny Anderssons hotell där. Jag vet inte vem. Bennys. Och han ville ju göra grejer med Benny Andersson. Nu när han visste att det här var Benny Anderssons hotell. Ja, han hade hyrt... Vill han ligga med Benny också? Han kanske tänkte att generna blir bättre då. Ska vi fråga nästa gång? Nej, vi ska inte fråga. Han ville säkert hyra. Jag kommer bara ihåg att vi skulle dit upp och han hade hyrt sviten. Niklas var där uppe. Det var då på Stefan Lundströms tid, det här innan Niklas hade tagit över helt och hållet. Och de var där uppe och pratade ett tag och sen var det massvis med fans som skulle komma upp. Och vi kommer dit och jag har nog berättat om det att hela gänget kommer och det finns med bilder i en tidig Destroyer där vi står allihopa och Gene Simmons spelar den här skivan och man hör lite grejer och sånt och man tycker, och det låter väl bra det här, man får ha lite snuttar från det och det.
Och så säger han, visst är det bra det här? Och såklart alla sa ja. Men jag undrar egentligen vad alla tänkte när vi hörde, för att det var ju blandning på låtar. Det kom vissa andra låtar däremellanåt, men samtidigt var väl alla så begeistrade att få någonting signerat utav honom. Och få en bild, så att jag tror inte att när vi var där uppe att vi tänkte överhuvudtaget på hur musiken lät. Frank Zappa, before he passed away, invited me over to his house. He called me out of the blue. He was very charming, and he showed me his vaults where he had a lot of music that were unreleased, hundreds of jams and riffs of songs that were incomplete. When I was starting to seriously think about making my solo record, I called Gail, his wife, and asked her if there were unfinished Frank Zappa songs. And Dweezil sent over, her son, 3 bits. One was a 30-second snippet of music, and that is the basis of Black Tongue. And then I asked the entire Zappa family to come over and sing all the backgrounds with me. So the entire Zappa family sings backgrounds, and I'm very proud of it. Black tongue's coming right out of me, drowning out my misery. Black tongue is coming out. Look, everybody who picks up a guitar thinks, one, oh boy, I'm going to get laid. And don't kid yourself, that's why they pick up a guitar. And oh boy, I'm going to make money. Gene Simmons föddes i Israel 1949. Han kom som 9-åring till New York med sin mamma. Hon satte honom i teologiskola för att han skulle studera till rabbin. Men pop- och rockvärlden hade större dragningskraft. 1973 debuterade rock'n'roll-maskinen Kiss. Och nu är Gene Simmons välbeställd affärsman med blytungt bankkonto och nästan allt han kan önska sig. This is a present. Have you seen that before? Can you guess what it is? It's nothing mysterious at all. You scrape your tongue with it before you brush your teeth. Not before you service your partner. It's totally up to you. I've never seen this. You haven't seen a tongue scraper before? No. I scrape my tongue with other things. Just the same, I need a renaissance, another chance. Soloplattan Asshole innehåller 13 spår i vitt skilda stilar och på en av låtarna finns också 11-åriga dottern Sofia med. My daughter. Gene Simmons har precis besökt Kina för att utvidga sitt affärsimperium. 2 of my partners and I are developing malls, hotels, theme parks, resort areas. China has got the largest booming economy in the world and and will continue to be the last frontier in economy around the world. Kiss is going back out on tour from middle of May through October. Japan, Australia, America, and we're trying to, honestly, not just saying so, trying to figure out a way to come to Sweden. This is great. I will use this. Får jag då fråga en liten sak? För jag hittade den här plattan långt senare. Och det var en sån här som låg i 10-kronorsbackarna på den här tiden. Och så vitt jag vet så har den aldrig getts ut som vinyl. Utan den finns bara som CD. Det är CD. Kanske att den finns som pirat vinyl, men jag har tittat så jag har inte hittat någonting som det var på Live to Win. Där dök det ju upp jävla mycket. Så att jag har ingen... Det enda var när jag skulle lägga upp en bild på den här och börja göra reklam för att vi skulle podda om det här. Så hittade inte jag omslag på nätet. Det var skitsvårt att hitta en högupplöst bild. Jaha. Och jag letade och så tänkte jag får väl gå och leta fram mitt original då. Och jag hittar inte den. Jag letar och så började jag tänka så här, köpte jag fan inte den här när den kom eller inte?
Var det så illa? Nej. Och jag fick inte ihop det. Jag har ju haft det. Vad fan? Så tänkte jag, är det någon jävel som har tagit den? Ja, 2004 var ju också den här tiden när det var lätt att få tag i bra kopior via nätet och alla de här... Kan det vara att jag hade laddat ner det? Nedladdningsgrejerna var så brände man ju mycket skivor som man var osäker på. Men det värsta är att jag kommer ju ihåg att jag har tittat i bokletten. Aha. Så jag borde ha den. Så jag var ju optimistisk här, för det här var ju precis när jag satt och klippte det här. Så tänkte jag, men jag har ett uppdrag nu när jag ska åka till Kilbergs utförsäljning på Garlic där då. Har han Gene Simmons Asshole på CD där till salu, då ska jag ha den. Han kommer bli säkert jätteförvånad, vad fan ska han med den skiva? Och då hittade jag en bok där samtidigt som var från samma tid som den här skivan. Ladies in Waiting. Ja, den är lite senare tror jag. Men, ja. Tror du, är den så mycket senare? Nej, kanske inte så mycket. Men det var den här han skrev om världens äldsta yrke, är den boken? Ja, och jag började entusiastiskt bläddra om han på. Den var ju jättedålig. Ja, och jag var på G, den där ska jag nog ha, för jag har inte den Isa. Men jag öppnade och det skulle jag inte ha gjort. För det var ju absolut ingenting. Det kom egyptiska kvinnor och det var persi och det var allt med. Och det var bara svammel. Gene Simmons svammel. Jag vet inte fan om det är han själv som har skrivit det. Jag tror det där är en sån här typisk han har kommit till honom med den där och sagt, kan du sätta ditt namn på den här så vi får sälja några ex. Det enda jag varit förvånad av när jag tittade, vilket förlag har släppt den? Jag vet inte. Det var Gene Simmons Books. Ja, med det här märket. Moneybagen som man har där. Gene Simmons Books. Jag tänkte, fan, har han haft ett sånt också? Hade jag aldrig aning om att han hade. Jag. Så att och jag sökte på nätet men hittade ingenting om Gene Simmons Books där i alla fall. Det blev inte så många Gene Simmons Books kanske. Men Simmons har ju prånglat ut böcker. Jag har ett antal utav hans, de här som han gör, hur man ska få karriären bättre och allt det här möjligt. Och det är, vissa är bättre, men jag kan säga så här, när jag lyssnar på honom så, när han hade ju sån här han åkte runt och pratade i samma veva. Speaking in tongues. Ja, och de är inte så tokiga det han säger. Om du kan se förbi hans egotrippande så säger han väldigt mycket bra saker. Så att du måste bara se förbi den här fasaden han har alltid och att han är så jävla bra. Och han har gjort bra saker, men han har ju fått mycket hjälp på vägen. Och det vill han ju inte erkänna riktigt då. Men det här är ju som Kiss-skivorna. Att, vadå? Har vi haft gästmusiker? Nej. Det har vi inte. Ja, det har ju kommit fram sen att han har vetat. Men den här skivan vi ska prata om, Asshole, den låter ju absolut inte som en Kiss-skiva. Nej. Det kan vi konstatera, och det är väl lite ungefär som Peter Criss, att den går lika långt, men Peter Criss var vi vana vid. Att han gör sånt där. Men Gene Simmons, han gick väl ett steg längre än vad han gjorde 78 här 2004 tror jag. Jo, det tycker jag. Men det är fortfarande samma koncept. Man tar alla som man känner i branschen och så frågar man, vill ni vara med? Alternativt, har du en låt? Alternativt, någonting annat. Och sen så bara öser man ner allting i en jävla smältdegel och så får det bli som det blir. För att jag är förvånad över vissa samarbeten som finns på den här skivan. Ja, det är ju Frank Zappa. Nej, han är död. Familj. Jag fick säga familj där. Det där ska vi ta när vi kommer. Okej, du. Och sen hade du ju Bob Dylan som är din favorit då. Nej. Den mannen har jag gått och sett. Ja, det vet jag. Du har ju varit negativ. Och det var en arg jävel. Och sen då när jag tänkte, när han kom tillbaka till, var det klubben han skulle till? Jo, det var det. Då skulle man inte bara betala för att gå dit, utan man skulle ta sin lilla telefon och så ska man stoppa den i en liten påse och så skulle man lämna den ute i foajén för att man skulle få en bättre upplevelse. Kiss my ass, säger jag bara. Det blev ingen Dylan-biljett. Jag tänkte, då kan han få en egen upplevelse alldeles själv, utan mig. Så. Okej. Då vet vi att det är lite olika stilar utav musik på den här. Ja. Men om vi återgår till omslaget, vad tyckte ni om omslaget när det kom? Nej, jag tyckte det var fruktansvärt. What the fuck? Jag tänkte, vad håller han på med?
Och den här lite åldrande herren som vill vara Hugh Hefner. Det känns ju bara läskigt och obehagligt. Och ännu mer nu, men redan då kände jag att det här är ju riktigt dåligt. Så att jag tycker det var fruktansvärt dåligt. Ja, jag kan ju säga att det är ju inte något... Nej, om man kollar rent hur det liksom färger och hur det är upplagt så är det väl bra. Men själva konceptet tycker jag är så ruggigt illa. Det är som en självmål. Loggan, hans namn och allt det där som man har. Ja, det var lite coolt. Nej, det påminner om en svanktatuering alltihop. Ja, men men jag gillar ju till exempel förra skivan vi pratade om var Animal Eyes och den har ju fått mycket gnäll, men jag gillar ju mer ett sånt omslag och liten cool Animal Eyes text över det här. Är ju bara, konceptet är ju så sunkigt. Men hade det hjälpt om Gene Simmons hade haft ett Z istället på slutet? Ja, kanske. Gene Simmons. För det var ju det du föll på. Ja. Animal Eyes där Z kommer jag ihåg. Jag ser ju liksom, det är ju dansbandskänsla över det här. Gene Simmons med Z på slutet. Ja. Men han har ju i alla fall kläder på sig. Han är ju stiligt klädd och han har en vit slips. Är han på begravning eller? Det är väl enda gången man har en vit slips, i alla fall i Sverige. Ja, det är ju eller är det maff eller är det här innan det här är ju innan han ska gifta sig. Är det han skriver bort här, att det här kapitlet är slut nu? Nu är det begravning med alla dessa fina kvinnor som finns där och alla ligg. Ja, men jag tycker det känns så töntigt. Du betalar ett gäng slyner eller på att säga. Nej, men jag menar kvinnor som behöver lite pengar och lite yngre, och så sätter de runt omkring dig där och så står det där, trots att du har liksom ett förhållande, trots att du har barn. Jag menar, när var det här 2005? Hur gamla var hans barn då? Men det här 80... kanske är Svansången. Ja, nej, men det är för sent och fel på något sätt. Okay. Det är som att jag skulle gå och göra en sån nu liksom. En skiva, mina ungar är halvstora, så ska jag göra en skiva med en massa nakna brudar omkring mig. Det känns sunkigt. Ja, men det känns ju jättesunkigt. Jag har lite svårt att se det. Ja, men jag skulle kunna se ungefär så där ut som han på omslaget, ser lite halvcool ut, men pinsamt. Det är lite för 20 år för sent. Ja, det kan jag hålla. Det är inget läckert omslag om man säger. Så nej, ingenting minnesvärt, men slår den Paul Stanleys Live to Win då? Nej, du tänker omslaget? Ja, omslaget. Nej, det var väl ingen höjdare heller, men det är ju mer... Nej, det är bättre omslag på Paul Stanley. Är det bättre än Ace Frehley's då? Frehley's Comet-skivorna? Nej. Då ska vi nog inte jämföra alla korvar i samma påse. Enda poängen med omslaget är ju att det relaterar ju ganska bra med titeln. Inte vet jag om man har försökt förstärka titeln, att han är ett rövhål. Och där står han då som en äldre herre bland yngre tjejer och ser ut som en hallick. Då är man väl förmodligen ett rövhål. Att ska koppla för hans försvar så finns det äldre kvinnor där också. Ja, det kanske gör. Ja, i bookletten så kom lite äldre tanter. Vad är äldre då? Är det 29 eller? Nej, det är riktigt äldre. Sådana han träffade 74. Mm-hmm. Ja, så att de är med på listan där och han har bockat av. Så att han har ju varit på alla ja, han har varit överallt. Och många generationer han har varit. Många generationer. Mammor och döttrar och allt möjligt och sånt här. Fast då har alla varit i rätt ålder förstås, hoppas jag då. Men... Är det därför som den första låten heter Sweet and Dirty Love? Ja, det kan det vara. Ska vi börja med skivan, låtarna? Ja. Eller, tycker ni det? 45 minuter in i podden liksom. Ja, men vi ska nog lyssna på den också. Ska vi lyssna på det? Så att nej, det är inte 40. Det är ju bara prata 20 minuter lite. Men då börjar vi då med Sweet Dirty Love då. Burning
Ja, vad ska vi säga om den? Massor. Ja, så Bernt vill börja, då får Bernt börja. Han är ju riktigt uppladdad här. Det här är boogie blues. Det här låter som ZZ Top. Det låter som 10cc, gammal 10cc. Eric Singer trummar, Bruce Kulick spelar gitarr. Fan, det här är ju... Nu är det fullt ös här. Så, vad säger ni? Ja, men vad tycker du om låten då? Annars då? Stämningen? Den här tycker jag om. Jag tycker om gammal ZZ Top och jag tycker om gammal 10cc. Så råkar jag tycka om Gene Simmons. Men det är ju inte lika viktigt. Så att jag tycker att det här är bra toastar alltså. Fy fan. Okay. Ja, men jag tyckte det är intressant det där Bernt säger att det är lite ZZ Top och lite sånt där. Och sen får du då Gene Simmons på sång över den här mattan av ljud. Och det är väl behållningen på den här skivan. Det är alltid roligt att höra Gene Simmons sjunga tycker jag. Och här klämmer han ju i ordentligt. Lite intressanta val på första låten ska ju som sätta stämningen. Ja men... vilken stämning. Det är ju det som är... det är ju det som är så intressant. Paul Stanleys skiva är ju väldigt tydligt vad som gäller. Hans första låt Live to Win sätter till stämningen för hela den skivan. Han avrundar med den här Where Eagles där som ett liknande budskap så han syr ihop det. Men det var som när vi kollade på texterna till Animalize. Paul Stanley hade en röd tråd i låtarna. Thrills in the Night handlar ju faktiskt om någonting. Men ingen av Gene Simmons låtar på Animalize handlar om någonting. Och så tycker jag den här skivan, den här slide-gitarrerna har jag aldrig hört på Kiss. Nu är det ju inte Kiss va? Nej, det känns lite ovanligt med den här slide-gitarren de kör. Men sammanfattningsvis kan jag säga att det här är en av de starkaste spåren och som du påpekade Bernt att Bruce Kulick och Eric Singer är med på den här låten är ju kul. Sen är det väl en gammal, alltså han har ju återanvänt material från 76. Det finns ju någon gammal demo som heter Jelly Roll så han har börjat plocka från på den här och sen tror jag även de gjorde någonting för Psycho Circus som liksom är en variant av det här och sen har det blivit det. Men det är ju som vanligt med Gene. Han har någon, det är som en modellera som han håller på med och till slut blir han nöjd med den där klumpen och släpper ut det. Nej, men en ganska stark öppning ändå. Ja, jag håller med att det är en stark öppning. Det låter ju bra. Alltihopa när han spelar där och det är fart. Att det är ett tema på skivan, det håller jag inte riktigt med. Jag tycker det finns kärlek ett tema. Ja, alltså hur Gene Simmons ser på kärlek. Ja. I hans lilla bubbla, i hans lilla värld så är det lite speciellt så att han ser nog inte på kärlek på samma sätt som vi gör alltid. Inte officiellt. Så ja, det är intressant. Det är väldigt tvära kast. Här har du Sweet and Dirty Love. Sen har de där smöriga låtarna om ensamhet och sånt en bit in. Ja, då är det synd om honom. Allt jättesynd. Men jag tycker det här är ju... Han är ju byggd för speed som han säger. Han har farten i så... Han har inte så mycket fart. Vi har ju alla tjuvkika på hans hemmavideo där som kom ut. Jaha. Det var lite för dålig fart där tycker jag. Alltså du tycker det, men den var ju Built for Love i alla fall, den motsvarigheten. Ja, Built for Love med sockar och t-shirt på. Ja, sockar går ju bort. Det har t-shirt går väl bort. Ja, man har inte det i Simmo. Så att hur nödigt och behov man har så är det ju inte så det funkar. Då ska det vara väldigt, väldigt kallt i rummet. Men... Här uppe i Norrland kanske vi måste ha sockar och sånt på. Nej, man blir ju varm där. Men jag tycker det här är en bra låt. Den här kunde han faktiskt ha spelat i Dalhalla och så. Jag tycker det hade varit bättre val än den han tog. Weapons of Mass Destruction. Så hade det här varit stämt in bättre på honom som jag tycker. Håller med. Och det här låten hade han inte behövt skämmas för. Och publiken hade ju blivit galen. Så att det här är en bra öppningslåt egentligen också. Börja hela konserten med det så att det är inget fel det är en bra låt. Jag har en brasklapp dock. Jaha, okej. Och det har att göra med det blir så här igen. När jag lyssnade på den här via Spotify i ett par vanliga hörlurar då tänkte jag att det här var inte mycket att komma med. Och först när jag kom hem och lyssnade i en riktig anläggning tänkte jag, fan, det här var bra grejer. Ja. Den ljudbilden som byggs upp i en vettig anledning på den här låten, den betyder mycket för allt. Enligt mig.
Nu är du där igen. Alltså man måste ha en jättedyr stereo för att kunna njuta av musik. Alltså. Ja, den här, men inte nästa låt. Inte nästa låt. Jaha. Det är Jaha, ska vi gå in på nästa låt redan? Tycker du det? Ja, känner du dig nöjd, Marco? Ja, jag känner mig nöjd. Jag tycker det här låten är en bra... Det här är precis att det här sätter standarden på skivan. Så att vi är väldigt högt uppe. Och den funkar med låt nummer 2 på skivan också. Som vi ska göra. Och det är ju Firestarter då. Men innan vi börjar med den låten här nu. Så tänkte jag säga, han gjorde ju en video. Ja. Kommer ni ihåg den? Och den är så bra. Den är så fantastisk. Den är... Ska jag sluta dricka kaffe på kvällarna kanske? Men gillar du hans sätt att vara där? Han är ju en riktig douchebag som kastar ut pengar och håller på där med det här. Nej, men det är liksom med den glimten i ögat som man ser. För att det här är ju en nidbild av Gene Simmons, en nidbild av en Halleck, en nidbild av så himla mycket annat. Och sen så är det ju en cover på en låt som Prodigy gjorde en gång. Så att det är ju Gillar ni originalet? Prodigys låt var ju häftig där i mitten på 90-talet. De var ute på klubb. Det var ju ute och dansade lite halvt i fyllan, var den ju magisk. Det behöver ju inte vara full för att lyssna på den. Alltså. Nej, men det ska blinka lite på Nej, det i någon liten blinka. pub i Umeå. Och så ska man skaka runt. Den kom när jag gjorde lumpen i Umeå, minns, tror jag. Ja, men den är ju grym den låten. Och då var vi ute och så körde de här så blinkade lite ljus. Då var det ju stämning alltså. Jaha. Gillar du låten så att du kan lyssna på en annan? Nej, det går aldrig tillbaka och lyssna på den. Jag tyckte den passade in. Originalet var ju som en bra låt om man var ute och skaka sina lurviga där. Det var ju kul, men som sitta hemma och lyssna på den. Nej, det gör jag. Nej, okej. Du tycker att det är dansmusik, men... Ja. Okej, men då kör vi och lyssnar på vad vi pratar om för låt här. Får vi för se? de som inte vet vad det är för någonting. Vi får se det. Ja, du vill se på de här läckra kvinnorna, Bernt? Nej, jag vill se på videon, jag vill se helheten, jag vill se allt, jag vill kunna dela med mig. Tänk om TikTok hade funnits 2004, då hade han ju här passat Ja. riktigt bra. Gene Simmons där, give me the money. Så att säga. Hade han funkat jättebra. Nu kör vi Firestarter. Trouble starter, pumpkin instigator. I'm the fear addicted, danger illustrated. I'm a fire starter, twisted fire starter. You're the fire starter, twisted fire starter. I'm a fire starter. Twisted fire starter. Vi behöver inte höra det, vi vet det. Jo, allt. Ge mig allt. Men jag kan börja. Jag tycker faktiskt att Gene Simmons gör en rätt så hygglig version av den här egentligen. För att han är inte långt ifrån originalet. Lite hårdare, lite rockigare. Men originalet är ju så jävla hårt ändå i sitt grundbitar och stil. Men han gör det på ett bra sätt. Och jag kommer ihåg när videon kom så tyckte jag väl att den var lite rolig på ett sätt. För det var så här nidbilden utav Gene Simmons som står där. Och alla dessa brudar i bikinisar. Och han var ju en föregångare. 2004 så var det ju inte så vanligt med dessa rapvideos här med Big Butts som står och hoppar som det är idag. 2024 när du har en Big Butt på 65 tumman som täcker hela, då är det, på den här tiden så var det inte så vanligt för man var lite försiktig fortfarande. Så att, och mindre tv. Ja, mindre tv också, så de vart inte så här makabert stor i alla fall. Så. Men jag tycker han gör en bra version och jag hade faktiskt gärna sett den här i Dalhalla. Hur mycket, nu hatar säkert alla och säger, hur fan kan du säga det?
Därför jag tycker det är en rolig låt. Det händer någonting ovanligt. Det finns andra låtar Gene Simmons skulle spela, men han tar aldrig upp de låtarna. Men den här skulle han kunna få göra. Först Not for the Innocent och så kommer helt plötsligt Firestarter mitt i det hela. Tänk vilket häftigt gung. Ja, vi har ju redan färdig hela setlistan för hans nästa turné där. Absolut. Så att jag ger tummen upp för den här. Jag är väldigt optimistisk för den här skivan. Ja, Bernt eller vem vill ta över? Daniel. Låt Daniel. Ja, han ser bekymrad ut här redan. Ja, men när man hörde den här skivan första gången så fick man upp förhoppningarna med första låten. Ja. Sen tyckte jag alltid att det var ett sånt märkligt val att han valde den här låten och gjorde om den så lite. Alltså ha en cover med på en skiva är ju en delikat grej. Om du inte förändrar så mycket så blir det ju verkligen en cover. Och då är ju ofta originalet det som slår högre. Och det tycker jag är problemet med den här låten. Va? Det är ju som du säger, han gör den ju bra och han sjunger ganska coolt på den och har rockat till den lite grann. Men den är ju, jag upplever att den är väldigt lik den är väldigt originalet. väldigt så att den tillför ju egentligen ingenting nytt så. Och sen att man också väljer att gå ut med den här som första singel från skivan och tro att det här ska liksom... Ja, det är lite konstigt val, det tycker jag var lite märkligt. Så här i efterhand hade det varit roligare att sett en vanlig Gene Simmons video, kanske att han gjorde en singel på första låten istället, en ny låt som man aldrig har hört för som är lite fräsch. Det tycker jag hade varit ett roligare val, men han måste ju ha trott att det här skulle leda till en massa spännande saker, men det gjorde det ju inte. Utan att han valde den som singel som du säger, det är inte konstigt egentligen. Trodde han inte själv på det han hade skapat? Nej, kanske var så. Ja, det är konstigt tycker jag. Ja. Nej, så att jag tycker det är väl okej roligt, men jag ser det mer som en roligt inslag, inte som en första singel på en skiva. Kanske den här kunde ha gjort sig ganska bra en bit bak på sida 2 när han började slut på idéer, då kunde han ju ha använt en sån här. Okay. För där finns det betydligt värre saker faktiskt. Ja, den är ju grym fortfarande på baksidan. Vad är detta här nu? Andra sidan på Asshole, det är väl en av dem. Oj. Aj. Ja, Bernt, nu får du piffa upp det här. Det Daniel är nere på dekis här. Nu ska vi se här. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 personer som har varit med och skrivit den här låten. Det är åtminstone 2 personer ifrån bandet Art of Noise som var väldigt stora 10 år innan med sina, jag skulle vilja kalla för, inte ljudexperiment, men ljudmattor. De var jävligt duktiga på det här. Och det är ett gäng därifrån som varit med och skrivit den här. Sen finns det en gitarrist som heter Dave Navarro som Simmons har plockat in. Det är en känd. Han bråkade ju häromdagen med sin sångare, såg ni det på? Ja, sångaren bråkade med honom. Ja, så var det faktiskt. Ja. Men han ska ha betett sig, hållit på och gnider på gitarren lite för länge på någon annan låt tidigare. Som gjorde Vinnie Vincent. Ja, så såg han bara för ja, det är en sån grej. Ja. Så de gick ju ut sen tyvärr och sa att det blir ingen fortsättning. Ja, det blir ingen fortsättning. Han får ha rehab här ett tag. Ja. Men det här kan ju vara förklaringen på en sak. Det finns en kille som är ganska stor i vår ålder, eller våra åldrar, som heter, jag tror han heter Rick Beato, något i den stilen. Han har sådär 1 miljon följare och pratar mycket om musik. Och det han konstaterade nu, det är att det är väldigt få band som ligger på listorna nu för tiden. Det är mest bara solartister eller konstellationer med flera solartister. Band håller på att dö ut helt och hållet. Ja, det är ju synd. Det är ju synd faktiskt. Det är jättesynd. Men hans tolkning på det hela handlar om att det har med pengar att göra. Det har att göra med att hålla sams i band, vilket vi alla vet hur lätt det är, inte. Så att men det här är så sagt. Jag sa innan låten allt som jag hade att säga. Ja, du gillar ju den här typen av musik här, också. Ja, men det här är bara ge mig säga. Har du firestartat hemma någon gång så här, och skjutit ut raketer genom köksfönster och skrivit firestart? Jag har respekt för de som har husdjur här runt omkring. Så bara in my mind. Har du videon i din samling någonstans som du brukar titta lite då och då?
Den finns på YouTube. Den kan jag titta på precis där själv. Och det är fina grejer. Oj. Okay. Och nu behöver jag inte ens titta på YouTube. Jo, det blir det ju. I'm the trouble starter, pumpkin instigator. I'm the fear addicted, danger illustrated. I'm a fire starter, twisted fire starter. You're the fire starter, twisted fire starter. I'm a fire starter, twisted fire starter. Men nu går vi över till en annan låt som vi tyvärr fick höra i Dalhalla och i Liseberg. Och det är ju Weapons of Mass Destruction. Så att nu kommer det tunga grejer. Weapons of mass destruction. Det vi hörde där, Born in the Ashes of Ruin, det var faktiskt med på en tidig, alltså före Wicked Lester, en Gene-låt. Som hette I am a new man. Så där har han plockat från way back. Och som vanligt så har han ju kastat ihop lite olika textrader. Sen tänkte jag på Weapons of Mass Destruction. Det var ju så himla på modet där kring, det måste ha varit Irakkriget. Men det var var det den här tiden eller när var det? Nej, Irakkriget var ju 90-91 nej, det var ju Kuwait. Ja, Kuwait. Alltså, men jag tänkte när de var, och när de var efter, det måste ju vara efter 9/11, då var de väl ner och härjade i Irak och skickade, i alla fall. Det kan ju vara någonstans där när det var på modet så att han uppfattade tycke för den frasen. Weapons of Mass. De gick ju och letade där, kommer inte ihåg, de försökte hitta i Irak efter 9/11. Det fanns ju inga Weapons of Mass. Nej. Ja. För det var ju en svensk som förstörde hela kalaset. Ja, vad hette han nu igen? Det var länge sedan. Han som var... Ja, vad hette Fens någonting. Ja, han är glömt bort. Men nu när du säger det... Han förstörde ju hela kalaset för engelsmän och amerikaner som var så hundra att vi har alla dokument här. Ja, nej, det fanns inga. Nej, det fanns inga. Och efter det så har det ju blivit... Man kan väl säga att Saddam Hussein var väl inte världens bästa person, men efter att man tog bort honom så vart det kaos i regionen. Ja, men det är det vi ser fortfarande. Som det brukar vara där, det ser man väl ner och ser också när du tar bort någon av de här värstingarna, då blir det bråk om vem som ska bli nästa värsting. Ja, då ska man skjuta och panga och precis. Vi slipper ju det här uppe, tack. Men själva låten i sig då, här var ju också Eric Singer och Bruce Kulick med, så att det rockar ju på ganska bra. Största problemet för mig i den här låten är liksom att det här riffet som går igenom hela låten är inget vidare bra. Jag tycker det låter nästan som att det är lite out of tune, alltså lite ostämt. Han gör bänd där på... Det är inte ett bra riff, det är ju inget liksom I've had enough into the fire eller något sånt här coolt riff som går igenom hela låten. Så att tyvärr måste jag säga att det här är ju inte en jättebra låt, men jag tycker fortfarande den är rätt okej ändå. Jag skulle nog ge den godkänt. Men nu börjar han ju tappa farten ordentligt här efter Firestarted och den här. Så om man kollar mot de andra
soloskivorna Kissen var lyssnat på så börjar den trilla ner. Va? Den börjar ganska högt där med första låten, men nu börjar den rasa ner. Vi får se om den kan hämta sig. Nej, det kommer hämta sig många gånger. Vad ska jag säga om den här? Jag tycker den här låten är en typisk sån här tjatig låt. Den säger ingenting, den bara tjatar och tjatar om sitt jävla gitarrslinga där. Och jag tycker den är skittråkig. Och det kände jag direkt i Dalhalla. Jag visste att den här skulle komma. Så tänkte jag så jag ska se fram emot det här. Ja. Jag ska se fram. Nej, det vart direkt van. Så står jag där och tittar och väntar, när ska det ta slut? Oj. För att jag har svårt för den här låten. Det är någonting som är tråkigt. För Gene Simmons gör så här låtar ibland som bara maler på monotont och inte kommer någon vart. Nej. Det är Gene Simmons sjukan. Och där hade han behövt en Paul som hade sagt, Gene, det där får du nog slå från någon annan låt också lite. Ja. Och baka en kaka. Så att det är inte min favorit överhuvudtaget. Så att den är ju bra producerad och så, alla spelar bra, men jag tycker inte den är rolig. Den säger inte mig någonting. Ja, Bernt, nu har du hyllningar. Fan, blev det något kvar? Jo, jag gillar basriffet i början, det gör jag. Men sen tycker jag inte om något mer. Det var allt jag tyckte om. Ja, det vet jag, för jag tittade ju på dig i Dalhalla. Du såg ju inte så jävla road ut heller. Nej. För jag smygtittade på dig så tycker Bernt om den här. Jättelikgiltig och så började han titta direkt på mobilen. Hur ska jag ställa in nästa filmsekvens? Ja, precis. Du har helt fattat där. Ja, så att det... Nej. Och så jag tänkte att vi ska ge en chans till där i Göteborg. Men det var samma känsla på direkt när jag började. Men jag kan säga att i musikversionen, den som vi har på CD-skivorna, så tycker jag om basriffet. Det kan jag säga. Ja, det låter säkert bättre på den och låter maffigare, men det är låten i sig själv som är lite för tråkig. Ja, men det maler på. Det är en dålig, det är så här, vad hade vi på Animalize? Murder in High Heels-stuket. Ja, lite så. Det var någon som röstade förresten på Murder in High Heels i röstning. Får du kasta ut från Facebookgruppen. Nej, men man får tycka. De snubblade bara när de skulle trycka. Det är ju så. Nej, men man kanske gillade det. Men man kan inte... Jag var bara förvånad. Men ska vi hoppa på nu den fina, sköna stämlåten om hur det är att vakna på morgonen när man är ensam, har legat klart, ligget har åkt hem och man ligger där helt ensam och lämnad. Att den skulle gå, vill inte sova över, och så vaknar man upp och undrar hur livet är. Så börjar vi med det. Waiting for the morning light. I'm waiting for the morning light, and every night I wonder why. I always try to play it cool. I mean hello but say goodbye. And I can't help myself, I'm wide awake all through the night. Keep waiting for the morning light, and here I'm all alone, sitting by the telephone. And I'm wide awake, still wide awake all through the night. Keep waiting for the morning light. Every day seems like there's no tomorrow. Är det han som väntar på morgonljuset för att få lämna liket där? Kan det vara så? Och har skuldkänslor? Kan det vara så? Jag tycker det här är jättemysigt. En sån här... Ja, du får börja med. Du verkar på G. Hur mysigt är det här då? Jättemysigt. Alltså man känner liksom hur man ligger i mellan de här satänglakenan, och man ser liksom att det här dagen bräcks precis bakom gardinerna, och man bara ligger där, så tänker man, jag kan ligga här en liten stund till, och så snart så bräcks dagen, och det kommer vara så bra, så fint.
Och sen så förstås så är den här arga jävla Bob Dylan med och gör låten fantastiskt bra tillsammans med Gene Simmons. Så, där klar. Ja, du gillar det? Absolut. Ja, häftigt. Daniel? Det här är väl mer en ursäkt för honom att få namedroppa Bob Dylan. Jag undrar egentligen hur mycket han hade att göra med den här. De har väl träffats någon gång och Bob Dylan har dragit några ackord på en gitarr och sen har han fått en writing credit. Jag tror inte det är jättemycket samarbete i låten, utan Gene gör som han gjorde på sitt första soloförsök 78, att han försöker få in så många namn som möjligt. Och hur han gör det är inte så noga, eller hur låtarna låter efter att de har varit med, det spelar inte så stor roll, men han vill ha de där stora namnen på sin skiva så han verkar lite viktig. Den här låten tycker jag är ganska fruktansvärd, om jag ska vara ärlig. Jag höll på att göra brallan nästan när jag hörde på Bernts erotiska framställning av låten. Det lät ju härligare än den här låten när han berättade om den. Men nej, tillgjord, den känns fake. Instrumenten, om du jämför hur det låter mot för tidigare låtar, så är det en helt annan ljudbild. Trummorna känns ju som att de är gjorda i ett B1-dataprogram. Det känns förutsägbart. Och sen känns hela texten malplacerad när det är Gene Simmons. Jag vet inte vad han försöker göra här. Visa en massa olika sidor av sig själv. Först är han liksom the Firestarter och det är en Weapons of Mass Destruction. Och sen den här lilla ensamma stackars pojken som ligger. Det kanske finns någon poäng i det här, men jag misslyckas med att se det. Jag tycker den känns ett riktigt liksom sidospår som inte passar in efter de här första låtarna. Sen tycker jag produktionen på den här låten låter som någonting man har knackat ut på datorn ganska snabbt. Pinsamt dåligt tycker jag faktiskt. Jag tycker inte det är mysigt alls. Det var hårda ord. Ja, men alltså jag kräktes upp lite i mun när jag hörde den här låten. Fick svälja. Varför då? Är det åldersskillnad som gör mellan dig och mig, eller mellan mig och Bernt och dig? Att vi som har kommit upp till det här 60 snart, jag är snart till 60. Alltså jag gillar ju jag gillar flera av låtarna på Peter Criss skiva som var i den här stämningen, men det känns så oärligt, vad säger man? Dishonest, alltså det känns väldigt fake. Det är ju inte Gene Simmons det här. Han har ju fru. Eller fru. Men hur vet du att inte han har ju en kvinna, han har ju barn. Det går ju bra, han har ju världens största band. Så vill jag sitta och lyssna på hur han ligger och tycker synd om sig själv. Det kanske handlar om en kompis till honom. Ja, jo, man kan ju alltid vinkla in till någonting sånt, men det är ju egentligen inte bara det heller. Jag tycker låten känns tramsig och nej. Wow. Ja, vi får väl enas om att vi tycker väldigt olika. Jag ska ge den en 1 från 1 till 10 den här låten faktiskt. Men jag tycker den är... Ja, förlåt. Jag tycker det är charmig. Du är fin. Jag vet att du ville väl att han skulle spela den här. Var det han skulle kunna ha spelat det här. Jag tycker den är charmig. Och det finns någonting, heter det, melankoliskt i det hela. Att han är den här tuffa rockaren som sitter och tycker synd om sig själv efter alla ligg och alltihop. Och det här är ju... Han ska ju sjunga Assholen här nu och sansa sig och gifta sig snart här nu. Och det är slut på dumheter och ska bränna upp sina böcker och allt det här. Så att det är ju ett hårt liv han har här nu. Så att jag tycker att den har någonting. Vad tycker du om ljudbilden? Jag tycker den låter så svagt. Jag säger, den kunde ju varit bättre producerad. Men i sin enkelhet så finns det en liten finess. Så jag tycker det här är en sån låt som när man går upp på morgonen, den kan vara på radion på P3 där, så spelar man The Morning Light. Nu kommer Morning Light med Gene Simmons så att ni får en mjuk start på morgonen. Du sätter på kaffemaskinen, sitter där och tittar på T4, så går det här i bakgrunden. Du känner dig stämningsfull att det kommer bli en fin arbetsdag idag. Nej, man vill ju kliva upp till There's nothing better than you med Peter Criss som har vaknat till liv. Du är där, ja okej. Ja, det spelar ingen roll vad vi tycker, men Bernt och jag, vi är på samma spelplan och du är på motståndarsidan. Men det finns en liten detalj jag måste lägga till, och det är att Simmons har ju ett par olika, vad ska man säga, sångstilar. Och den här som man använder här, den känner jag igen från solalbumet också. Det är ju sällan man ser det här
på en Kiss-låt. Men jag Nej, gillar... det hörde jag inte. Nej, men jag gillar den här sångstilen som man har. Jo, på The Elder hade han väl den? Ja, det kan man säga. Ja, det där hade han ju den där World Without Hero. Då kommer den här lite bräckliga, sårbara stackaren igen. Och det kommer ju senare på... Det är ingen Mr. Fits Like a Glove, inte här. Här är det sårbart. Cuts like hot butter through life, eller through life. Nej, så att det finns så mycket. Så att, vi var lite rätt så oense om det. Ja, väldigt. Det ska bli intressant att höra vad ni säger om nästa. Ja, nästa blir ju en dunderhit som han gjorde här då, Beautiful. Ja. Spend your money on silicone, honey. You're somebody beautiful. Look at yourself. You're somebody beautiful, like nobody else. Hey, put on those fake eyelashes, wax away the old mustache. You're 6'4", 6-inch heels, a cupid tattoo behind your ear. You're an ingenue in the full-length mirror, a tight black dress, all the right moves from your long blonde tresses to your sequin shoes. You're somebody beautiful. Look at yourself. You're somebody beautiful, like nobody else. You're somebody beautiful. Look at yourself. You're somebody beautiful. Wax away the old mustache. You are 6'4" in 6-inch high heels. Ja, jag tror att han är lite före sin tid här och sjunger lite grann om en transvestit. Ja, det kan man göra. Ja. Fast man har en tight black dress. Men spends all his money on silicone, honey. Ja, det gör de ju. Det är ju en... Jo, men alltså, Ja. han eller så köper han till någon annan, till sin tjej. Jag vet inte, i alla fall så är det ju en skitdålig låt igen. Är det en antilåt mot alla skönhetsoperationer då? Ja, han försöker kanske någonting sånt. Men jag tycker generellt, det här är bara en uppföljning av den här låten. Ni kanske gillar den här också, för den är inte helt... Jag tycker att den är sådär. Det här är ju en låt han har köpt, va? Han är ju inte med och skriver på den. Här är ju köpt. Ja, han köpte det, som han har gjort med några andra låtar också på den här plattan. Och varför han köpte in den här av alla, Det vet Ja, det är någon Nina Singh och Mark Addison som har varit och gjort det här. Och båda är de ju välkända låtskrivare för andra artister också. Ja. Så att jag vill tro att det här ligger i deras katalog. Varsågoda ni som vill ha. Men vad är det han har tyckt att det var så himla bra att plocka upp den här han låten? sa när han släppte den här, då var ju då gillade han ju någon av de här stroferna som han tyckte var bra. Aha. Alltså, är det här Silicon Valley? Ja, det var någon... vad var han sa? Jag tror jag har det här. Alltså. Han sa så här: "This was one of those story songs. The lyrics killed me. It had this kind of pansexual lola flavor to it, and also a kind of pathos. He's a poor guy who's 6'4". Så på något sätt så gillar han ju texten. Han fastnar för texten, så tog han man rakt av. Sjunger han om sina upplevelser när han hade den filmrollen då? Jag tror inte han tänker så långt in, utan han hörde någonting som lät coolt och sen köpte han det, så gjorde han det. Men om jag säger, jag tycker inte den här låten är någon speciell i alla fall. Så att, och placeringen av den här låten direkt efter den här... Ja, precis. Så blir det ungefär som att det är samma kaka på kaka helt plötsligt. Fast lite sämre då nästan. Ja, och jag tycker...
Det finns ju den här roliga Spence Your Money on Silly Color, det här Honey. Det är en rolig fras, men den säger ju ingenting egentligen. Är det en antilåt för någonting? Eller är det hans... Ja, jag vet inte. Han sjunger ju bra i den, det får man ju ge honom. Va? Det är väl en bra grej, men... Men jag tycker inte att den är någon speciell på något sätt. Inte för min del i alla fall. Men Bernt gillar det här. Ja. Nej, det finns 2 grejer som jag tänkte på med den här. Återigen vi är tillbaka med att vara inspirerade av andra artister, och det är 2 som det luktar lång väg. Det ena är faktiskt Sparks när det gäller syntarna som är i början, och när det gäller arrangemanget så låter det väldigt mycket Beatles om det här. Så att, och jag gillar Beatles och jag gillar Sparks, så att, och de här stämmorna, det är också en Beatles varje sort enligt mig. Så att jag tycker att den här är väldigt fin. Jag tycker du är väldigt positiv till den här skivan. Ja, så det här måste vara din favoritskiva. Fast du var så negativ från början. Nej, men jag säger det. Det här är skillnaden på att lyssna i en riktig ljudanläggning eller att lyssna på Spotify. Det blir något extra som får en att tänka. Fast jag håller med Daniel. En låt ska vara bra, spelar ingen roll vad det är för anläggning. Så jag säger som Daniel. Var sån då. Ja, jag är så. Jag tycker det fastnar inte när det är skit, då är skitanläggning, så fastnar det inte om det är bra anläggning heller. Då lurar man bara sig själv. Ja, Daniel. Ja, men vi är klar med den där skiten nu. Kan vi gå vidare? Du har ingenting att säga mer om det? Nej, inget mer om den där. Ja, okay. Men då går vi till titelspåret då. Den norska hitten Asshole. Precis. Som är en norsk låt, och vi lyssnar och hör hur den låter. Ja. You think that you're so cool, that you're nobody's fool, but you got a personality, yeah, just like a bucket full of pee. How does it feel to be a real asshole? You're such a creep, you look like a sheep, asshole. Det här är styggt och elakt. Jag vet inte om den är så elak egentligen. Han sjunger ju om en asshole. Ja, det är någon idiot som sjunger. Ja, så att alla känner väl någon idiot. Jag träffade på den senast idag, så jag vet precis hur det känns. Så du det? Förbannad jag blev. Och jag är fortfarande irriterad. Men så det var ganska skönt att slå på Asshole. Och särskilt efter de här 2 softa låtarna så känns det ju skönt att få upp lite fart på skivan igen, tycker jag. Sen att han köpte den här från de här norskarna är ju återigen ett lite märkligt tilltag, och döpa hela skivan efter en cover från ett obskyrt norskt band. Når Gene Simmons fra Kiss gir ut soloplata Asshole, har han mye å takke sine norske venner i Shirley's Temple for. De har nemlig skrevet titellåta til rockikonets nye plate. I dag møtte den legendariske Kiss-bassisten sine norske idoler i Oslo. Dette er det nærmeste en kommer en levende rock'n'roll-klisjé. Sminkerockens gudfar, Gene Simmons. Here is the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help me God. The only reason anybody ever picks up a guitar is to get laid. Og damer har det blitt mange på Simmons. Godt over 4000 i løpet av karrieren i Kiss. Men det var jo ikke bare damer vi skulle snakke om. Gene Simmons kommer nemlig med en ny plate, Asshole. Det er jo selvfølgelig artister veldig glad i å reklamere for. Men Gene Simmons må kunne sies å være mer kreativ enn de fleste. Because my mother worked all her life to make me a very good boy. And she deserves a new house. Why shouldn't she get it? So go and buy the new album, Asshole, when it comes out. For my mother. Når en ser Gene Simmons med blod, svette og sminke, er ikke første tanken en tenker at dette er mors beste barn.
men da lærte du noe nytt i dag også. Gene vil også gjerne lære norsk musikkbransje litt, så alle musikere som drømmer om suksess, lytt nå. There's some great bands that came out of this part of the world, but the yodeling will never get you laid. There's not a girl that says, oh, a guy that goes, oh, I have to give him my breast. Stop the yodeling. Keep it here when you go skiing, but when you put a guitar on, don't yodel. Så til det som kanskje var dagens høydepunkt for Gene. Han fikk møte sitt norske idol, Frank Tostrup fra Shirley's Temple. Han har skrevet låta Asshole. Hi, Frank. Come on in. Come on in, Frank. Sit down next to me. Come on, he's a famous guy. Sit down. Don't sit on the way. I've been a Kiss fan since I was about 9 years old. I got all the records, seen them on video, everything. Now I'm a little bit older than 9. I'm a musician, got my own band, write songs, but I'm still a fan of the band. So, But you should never stop being a fan of great songs. I've written hundreds of songs, but the reason I recorded Frank's song is because I'm a fan of Frank's, you see. You have to have the motor and you have to have the fuel. Without the songs and without the performance, you have nothing. Asshole is the engine and the fuel. That's why I'm calling my record Asshole. And I'm very, very pissed off that I didn't write the song that he did. Ja, det är ju intressant att han tycker att det här... Då menar han väl kanske på att det här är en av de starkare låtarna. Jag skulle säga att den är helt okej, den här låten. Alltså lite över medel. Texten är ju lite rolig och... sen är det ju någon ljudeffekter som man kan skippa. Det här fåret, jag vet inte om ni hörde det när ni lyssnade. Hörde det? Det passar aldrig in i någon låt tycker jag. Även om han sjunger Dumb as a sheep eller något sånt där. Och så lägger han in. Det hade inte behövts tycker jag. Men nej, men den här låten tycker jag ändå är helt okej. Men det är ju en cover återigen. Det är ju ingenting han har kommit på själv. Så han har ju redan nu, är det tredje covern redan. Vi hade ju Firestarter och så hade vi den där softa låten och så den här. For the morning light och man tänker, han har haft från 78 på sig och samlat på sig låtar. Så har han så många covers, det tycker jag ju inte är något bra. Jag brukar ha med en eller två covers ibland. Men det är något modernt han har börjat med. Nej, men det här det är lite för många covers, men det här är väl ett ganska bra val ändå att ta innan man ska göra en cover. Sen kommer inte jag ihåg hur originalet lät. Jag gissar att den är väldigt lik. Den är rätt så lik. Ja. Men är det en bra låt för Gene där? Han tycker det. Ja. Jag tycker det är lite för poppig kanske. Det påminner om den här amerikanska hårdrocken som kom där på mitten av 2000-talet. Millencolin och sånt. Ja, så här band som som står och studsar upp och ner som fan och Blink 142. Och har långa byxor och roliga videos och allt det här. Marco, är vi tillbaka till att det är för mycket toner? Nej, men jag tycker bara att den är poppig för att det är... Ja, men jag tycker ändå den är rätt. Det finns ju något sväng i den. Jag tror Gene själv fastnar för den här låten tack vare titeln. Ja, det tror jag också. Det tyckte han, det var en häftig grej. Att man vågar säga, och det är ju väldigt typisskt amerikanskt. Ja, så det är så, och det har ju Daniel tagit upp på Kiss FAQ där. När han sitter och säger, och det hade tyvärr var inte jag live och kunde skriva där. Hade jag skrivit att Daniel har 100% rätt. Och det är det. Då hade de blivit sura. Ja, men det... Ja, nej. Jag gillade låten när den kom 2004. Då rankade jag väl den som den bästa låten på den här. Men det gör jag kanske inte idag. Jag kan lyssna på den, men helt okej, men inte någonting mer. Ja, Bernt. Ja. Ska du ta en slurk här? Så här sitter man och försöker dricka lite grann, men nej. Nej, jag tänkte du behöver inte ta någon sup för det. Du kan bara redogöra vad du tyckte om din asshole. Alltså inte om låt. Nu ska vi se här. Franke Norman, låten är helt okej. Och Simmons talsjungande är helt okej. Så, då är jag klar. Gillar du verkligen det här då? Ja, men ni drog ju allt. Eller vänta, jag kan göra någonting annat kul. Det kallas härska teknik. Så jag tar allting som ni har sagt och så säger jag det igen. Och då blir det mitt istället. Nej, det så ska det inte vara. Men
Men då går vi väl vidare från Asshole som var så... Det var ju mycket prat om den här. Hade den här varit bättre singel 2004 än Firestarter? Ja, det är fortfarande en cover, jag vet inte, jag tycker inte... Ja, jag tror att den skulle kanske ha gjort lite mer, men det hade ju egentligen inte spelat någon roll vilken singel han släppte om det gäller att sälja skivor. Så jag tyckte så här i efterhand hade det varit roligast att ha haft en original Gene Simmons-sång med en video. Sweet and Dirty Love i sådana fall. Lite tyngre variant där. Den hade jag röstat på. Men det hade ju varit falsk marknadsföring. Men okej, då går vi på Now That You're Gone. Och den måste spela, för den har jag glömt bort fast jag hörde den idag. Vi lyssnar här nu på. Another chance to make new plans, but I'll go on living just the same. Now that you're gone, I'll go on living. I'll carry on just the same. Not to blame. Now that you're gone. Ja, vad ska vi säga om det? Jag kan börja. Det här... Jag stör mig på de där körerna för det låter som något tryckt på någon knapp. Sen syntkörer och så kommer det olika toner. Nej, det här är ingen rolig grej alltså. Och Bob Kulick har varit med där och det hjälper ingenting. Jag tycker inte det här är någon bra alltså. Den är tråkig. Det är något konstigt. Jag har... Nej, den där... Barnkörer som är så fint. Nej, det är inga äkta barnkörer. Jo, det här är äkta barnkörer. De menar ju på att det var hans dotters och polare till henne som sjöng på den där kören. Men det är inte säkert det stämmer för det är de har sjungit en gång, så sitter de och leker med synten i olika toner. Så att nej, jag tycker inte den där är... Inte ens när Sofie Simmons är med. Nej, jag förstår inte. Det säger mig ingenting det här. Jag vet inte, vad vill han med den här? Ja, alltså det de sa om den här låten när den kom, det var ju det att han hade ju den här frånvarande pappan som lämnade familjen när han bara var 7-8. Jag minns inte hur gammal han var, men han var liten. Och sen tappade de kontakten. Och sen dog pappan. Och sen menar han att den här låten handlar lite grann om att pappan är död. Om man tänker så när man har förlorat någon nära vän eller i familjen så finns det ju ändå ett budskap i texten så. Sen är det ju en låt från 70-talet som han skrev ihop med Bob Kulick. Och det finns väl kanske en anledning till att han aldrig poppar upp på någon skiva. Men det är väl ingenting som får en att höja på ögonbrynen så mycket, utan det är ganska... Att han ska göra upp med pappan på en låt, det tycker jag. Nej, förklara till pappan att du behöver inte vara orolig, jag kommer inte skylla på dig, det tycker inte jag. Det är nästan opassande. Ja, och sen måste jag säga... Du är så, och sen efteråt, jag vet inte. Det är återigen de här snabba vändningarna mellan låtarna. Du har ingen liksom dramaturgikurva på skivan som när vi lyssnar på Peter Criss där du får som följa en karaktär som... Ja, ni kommer ihåg den här, var det Out of Control vi lyssnade på det, att han tappar kontrollen, han blir kär, det är jättebra, det går sämre, kärleken tar slut och han ser in mot framtiden. Alltså du har ett tema, en röd tråd. Här är det liksom man är så ena låten och nästa år saknar pappa och sen kommer alltså, det funkar inte. Nej, och sen tillhör det ju sak att han är ju mammas pojke. Ja, det är han ju. Och det har han ju alltid varit, så att det blir ungefär som att han ska göra upp med någonting som inte känns äkta, tycker jag. Men det är så, jag håller med. Ja. Det är lite nej. Den där känns inte äkta på något sätt överhuvudtaget. Men Bernt, han tycker att det här är fint. Han älskar barnkören. Ja, men det här är gulligt, det här är fint. Och Sofie Simmons är med, det är också fint. Det är hans dotter, det är fint. Det är gulligt, det är fint. Jag säger inte att det är bra, jag säger att det är gulligt och fint. Ja. Och sen så lite kuriosa då, med precis som ni säger, Bobby Kulick har varit med och skrivit. Och det är också fint. Gulligt och fint. Ja. Okej.
Men är det här låt som du säger, men nu blir jag sugen att lyssna på den här. Ja, jag kan stoppa in den här en gång till. Den här låten? Ja, men alltså bred stereobild och en hel jävla kör. Det är... Ja, du måste hela tiden ha den där jävla maxade stereo hela tiden. Det blir extra bra då. Det låter inte äkta det där, Bernt. När ska det låta skräp då? Nej, men det låter inte som du älskar musiken för vad musik är. Det måste hela tiden vara någon exklusiv ljudbild för att det ska tilltala dig. Nu är du lite stygg tycker jag. Alltså nu är jag stygg, okej. Ja. Det är sved. Det är sved. Hade Daniel någonting mer att säga? Nej, let's move on. Jaha, du är... Fan vad hård du. Många som är lite tråkiga. Ja, men om jag jämför med de tidigare. Vi har ju lyssnat på ganska många soloskivor nu. Och den här faller som en sten. Liksom. Den är ju sämre än Ace Frehleys första. Den är ju sämre än Paul Stanley. Den är sämre än Peter Criss. Nu blir jag orolig här. Och nu börjar den vara nere där i botten. Jag tror att jag har den just nu under Vinnie Vincent-skiv. I alla fall en av dem. Ja, kanske den är på väg upp. Nej. Du börjar bli orolig. Du vet, vi har lång väg att vandra i det här. Det är många låtar. Visst är det 15? Det är många soloskivor. Ja. Jo, men det här tror jag... Det finns väl det några här bra är inte på. Det värsta vi kommer höra. Det är 15 låtar till. Oj. Ja. Då kör vi det här Whatever Turns You On. Oh no. Det är en viktig grej att tänka på. Det är mycket viktigt att tänka på. Would I be if I lost this dark side of me? You know damn well you never changed me. I wouldn't be any good. Maybe if you could take away all this pain, I really do think you should. Well, if you keep it strong enough, keep it up, yeah. Whatever turns you on. Set it straight and I will not hesitate. Whatever turns you on, turns me on. Whatever turns you on, turns me on. Whatever turns you on, turns me on. Då går vi bort från sexet här. Han har ju rätt i en fråga. Well, if you keep it strong. Ja. Så brukar det lösa det mesta och det som tänder dig tänder mig. Kan jag hålla med Gene Simmons i den punkten så att där är vi rätt så lika. Och sen är det säkert på en tillfällighet att systrarna Tweed är med och sjunger. Alltså det är de som är i baksidan. Ja. I bakgrunden hör man dem. Och låter så här flamsiga och... Jaha, okej. Nej, men det låter som man sjunger om den här kåthetsspiralen som den här sexologen på Kanal 5 pratar om. Jag minns inte vad han hette, en lite äldre herre på ett program på Kanal 5. Du menar... Fråga Olle. Precis. Fråga Olle. Han var ju jätteskön den där killen. Ja. Och så fick de ju många frågor. Hur ska jag göra? Ja, allt handlar om kåthetsspiralen. Alltså gör du henne kåt så blir du kåt. Och gör hon dig kåt så blir du kåt. Så det handlar om att komma in i kåthetsspiralen. Så det är väl lite det handlar om. Det ska kunna heta det, kåthetsspiralen, den här låten. Ja, men det heter ju det. Ja, egentligen är det ju det. Ja, så det är ju bra poäng. Ja. Det kan man ju säga. Enligt Fråga Olle så är han ju helt rätt ute, Gene Simmons. Det här är hans signaturmelodi nästa gång han kommer på backen. Ja, när han gör comeback. Ja. Men det här är också en cover i stort sett. För den här låten fick han inskickad. Jag minns han skrev någonting om att han frågade efter låtar då inför den här skivan. Och så fick folk skicka in låtar och han sa det kom in 6000 bidrag. Nu vet vi att det är Gene Simmons så det kanske var 60 bidrag egentligen. Och så plockade han ut den här då. Så egentligen är den här Dave Williams som har gjort den här låten. Sen har han väl ändrat lite, precis som han gjorde med Rock'n'Roll Hell som Bryan Adams skrev tillsammans. Eller som den här, han skrev den, Bryan Adams och den andra killen som jag glömt vad han heter. Han la till en extra vers för att få sitt namn på låten. Och jag tror att det är något liknande här att han har ändrat lite grann för att få med sitt namn. Men egentligen är det en till låt som han inte har gjort själv. Och det är ju så slött av honom att inte orka
sätter sig ner Fast och den här gör. låten kan jag lyssna på, den är helt Jo, okej. men jag tycker bara det här att han köper låtar, att han låter Ja, andra... men kan han inte göra något själv, pojkarna? Ja, men det gjorde ju Paul Stanley också, om vi ska vara riktigt elaka. Ja, men... Ja, nej, kasta inte bara sten sådär. Paul Stanley gjorde precis samma sak och jag gillade inte hans sätt att blanda in russin i sin kaka som inte var bra och förstörde hans kaka. Nej, men det här är 4:e covern på låt nummer 8. Ja, det kan jag hålla med. Att han inte litar på sig själv, det är lite tråkigt. Så det är väl lite det jag tycker är lite trist. Man vill ju höra hans egna idéer. Jag hade mycket hellre sett att han har använt en gammal demo och mixtrat till den. Och sen när man hörde den här skivan, eller vad heter den här, The Vault som man släppte, så finns ju ganska mycket som man skulle kunna få till bra. Men det verkar han helt missa. Men det är väl som Ace Frehley har sagt någon gång, att Gene Simmons kan egentligen inte avgöra vad som är en bra och dålig låt. Han kan göra 100 låtar, men han vet inte vilken av dem som är bra. Så kan man se det. Det värsta är att du har nog rätt i den biten. För det jag har för mig att Alex Bergdahl har sagt det i ett föredrag också, att det är Gene Simmons stora akilleshäl. Hellre blanda massvis med låtar i kakan och hoppas att det är någon de gillar. Ja. Och gillar ni inte så kommer de tillbaks nästa år igen i samma låda. Så att någon gång ska ni gilla dem i alla fall. Ja. Men låten är inte, jag tycker det är en rolig fras i låten tycker jag. Och det är mycket som stämmer och i den om man tänker efter. Och många skulle tänka på det här i sina relationer, så skulle det lösa mycket. Istället för att man har egotripp, för det löser ingenting. Så att det är en bra låt att spela för någon som har problem. Spela den här och så tänker du på vad de sjunger. Mm. Så att jag tycker det är lite rolig låt ändå. Så visste jag inte att det var hans fru och sen... Och fruns syster. Syster som sjunger det. Det tyckte jag är lite roligt där. Ja, vad tycker Bernt om det här då? Ja, har inte jag sagt något? Det tror Nej, jag. du har inte sagt något till. Nej, men jag tycker den här det är lite så här 60-talsmys över den här. När man sitter runt lägerelden med gitarren och så är man ett gäng som liksom kan sjunga tillsammans och sådär. Okej. Ska man sjunga det? Whatever. Kåthetsspiralen. Ja. Okej. Det blir en orgie en orgie vid lägerelden. Ja, det är perfekt. Det låter som fredag den 13:e film det här. Jag tror så här att om vi går till nästa låt så ska ni få ta rätt på vem är den andra låtskrivaren. Det är Gene Simmons som är den ena låtskrivaren. Men vem är den andra låtskrivaren? En påse. Alltså, du vill veta att vi ska köra den här Dog. Ja. Okej, då kör vi den. Det är ju nästa låt på listan. Ja, då kör vi Dog. Ja. You know I kinda love you, yeah, all the way to the bitter end, because you're breaking my balls, you're making me crawl on all fours again. Ow. Yeah, I like it rough. Tog ni vem är Bag? Vem det är, det har jag ingen aning. Nej. Men Det vet jag. Bra jobb. Vem är med? Han är en melodifestivalskrivare. Och han kom tvåa det året när en annan Cornelia vann. Han sjöng ju om hundar och grönt och himlen. Vilken festival då? Ja, näst sist. Cornelia, det var 2 år sedan. Anders. Ja, vem som också har varit juryfarbror. Jaha. Vilken Anders är det då? Ja, men det här är ju stora killen som gillar hundar. Ja. Är det han? Ja. Idolgubben? Ja. Det är... Bagge? Anders Bagge. Det är Bag. Oj. Den. Jaha.
det visste jag inte. Är han så hårt hållen by the balls? Mm. Och han blir tänd utav det också när hon stryper till lite hårdare. Så här. Det finns en till Bagge-låt. Okej. Och när vi kommer till den så hör man Anders Bagge på ett helt annat sätt än här. Bagge heter det. Ja, så det är Anders Bagge det här. Ja, det är ni. Det visste jag inte. Det då har du studerat ordentligt där. Det var ju roligt. Jag har grävt. Ja. Men vad tycker du om låten då? Jag tycker om det. Jag tycker den är kul. Texten är lite rolig, men man skulle ju nästan kunna, när du sa att vi skulle gissa så tänkte jag Bruce Kulick som varit inblandad där. Han ska ju alltid kallas för The Dog och jag tänkte han är hårt hållen. Någon håller i kulorna där. Nu du gubben, nu sköter du dig. Säger han då. Så att det är lite roligt på sitt sätt, men det är ju ingen låt som man säger så här wow till. Så det är ju tungung, det är det ju. Ja, det är en humorlåt. Det är ingenting man sätter på och spelar och ska sitta och njuta. Man somnar säkert till det här också. Och sen finns det här fina I like it rough. Och vad säger hunden? Rough. Jaha, du går igång på sånt. Jaha, då kommer det fram. Hundar i Sverige säger ju vov, men i USA säger de till den rough. Jaha, det var hundar du pratade. Jag trodde du pratade om dig där. Nej. Okej. Vad går Daniel igång på här nu? Ja, du sa det, tungung. Han sjunger om sin tunga i den här What a big tongue you got. Better to eat you with. Ja, just det. My dear. Är det här låten, den biten var med jävla Rödluvan-grejen där. Ja, precis. Ja. Så att, nej, men jag håller med båda av er i viss utsträckning. Alltså. Det är ju, det låter som han har haft roligt när han har gjort den. De har haft lite kul. De har suttit med beats och en dator, och vad jag vet så spelar inte Gene någonting på den här låten, utan det är ju Bagge då som gör hela upplägget på låten, och det hörs ju att det är ju inte mycket Gene i den här låten. Så att de har suttit där och haft lite kul, och sen tänkte de vi slänger väl in den här på skivan. Vi slänger in. Ja, men så verkar han ha gjort med många av de här låtarna. Så att, lite roligt att lyssna på en gång kanske, men sen är det bra. Ja, det är ingenting speciellt om man säger så. Nej. Definitivt inte. Nej. Det känns inte riktigt som en låt i sig. Det är ett roligt inlägg kanske. Ja, så Bernt vill att den ska... Jag sa vad jag tyckte. Att jag tyckte det är en humorlåt, det är ingenting annat. Ja. Det kan vara med i en sån här hundprogram eller vad fan som helst, och så går det hundarna i trailer. Ja, men Bagge har ju något sånt där program. Ja, han har väl något sånt. Ja, då kan han ju använda det här som titelspår, så han får lite pengar för den i alla fall. Så att jag tycker inte det är något speciellt för det. Men då går vi över till ett tungt spår här nu. Black Tongue. Kan man få introducera den lite grann? Ja, vi gör det. Det är ju som så här att vi vet ju alla att Frank Zappa har skrivit en del av den här låten. Och Zappa är ungefär som Gene Simmons. Han har ett jävla volt. Sen så gick ju Frank Zappa och dog. Så att Zappas ungar har ju ett jättearkiv med Zappa-låtar. Och jag tror att det är samma sak när den dagen som Simmons eventuellt checkar ut. Att hans ungar har ju ett jättearkiv att ösa ur. Vi har ju alla men vad då släpper de in folk i volten då? Så hitta någonting du hittar här. Ja, Simmons kontaktade i alla fall ungarna. Jag vill komma Zappa. in i volten. Precis. Och då fick han, och det där kan jag tycka är lite snålt. Då fick han 2 stycken snuttar. Jag tror att det var, om det var 2 30 sekunders snuttar eller en 30 och en 15, det har jag glömt. Men det var i alla fall vad Weasel Zappa skickade till Gene Simmons. Här har du. Och det är du är inte värd mer än så. Men det var en låt i alla fall. Så, ska vi lyssna? Jag har hört utav en som sa till mig att jag berättade att vi skulle, nästa skiva var Asshole vi skulle gå igenom. Ja, men det här är till av mina favoriter. Ja. Då var jag lite förvånad. Så, shit, okej. Men jag kan ta det när vi har lyssnat färdigt på låten och visa att vad vi tycker, vems favorit det här var. Nu kommer en Black Tongue. All right, kids, here's a real rock and roll song.
everyone says your hair's too long or else it's far too short, don't ever abort yourself for anyone else, of course. If everyone says when you play guitar it's always much too loud, you can tell them to stick it, you won't get far if you're not far out. Black tongue's coming right out of me, drowning out my misery. Black tongue is coming out. Black tongue's always hanging out of me. That's right. I'm going down in history. Guitar, one time. Ja, vem ska köra först? Det är inte så tokigt det där. Nej, för det är Frank Zappa. Det finns någonting häftigt i låten att säga. Jag satt och undrade, är det början där? Är det originalsnutten han har fått? Det vet jag inte. Eftersom det skiftar i ljudbild så jävla mycket. Jag det, tror är ju ett häftigt groove i låten. Och... Vi får gå och prata med pojkarna som har en Frank Zappa-podd. Och... det finns ju ett häftigt groove i låten och det är ingen fel på låten tycker jag. Men jag kommer ihåg när jag köpte den här skivan och lyssnade i början, då var inte den här riktigt mina favoriter. Då var det ju Asshole som jag tyckte om. Och det här... Nej, jag tror jag lyssnade aldrig så här långt riktigt då. Som jag har gjort nu för tiden. För då var jag mer besviken på den här skivan. Idag är jag lite mer vuxen och mogen. Och orkar lyssna färdigt och ha tålamodet och ta till med informationen som finns på skivan. Så att när jag lyssnar här nu senaste tiden, har lyssnat nu nästan 3 veckor sedan jag under lite då och då satt på den här skivan och lyssnade, så tycker jag att det är ett häftigt groove i låten. Sen tycker jag inte att låten är jättespeciell, men det finns ett häftigt groove och man kan lyssna på. Och det jag skulle tycka att om man ändå ska spela låtar från artister som han gjorde här nu senast i Dalhalla och Liseberg, ta bort den här Led Zeppelin-kabeln och sagt att jag gjorde en låt från Frank Zappas idéer. Och jag hade köpt den alla dagar. Jag tänkte här han står och maler på basen på den här. Det hade varit häftigt att se istället för den där jävla Led Zeppelin-låten som jag Led Zeppelin ska göra sina egna låtar. Ingen annan ska hålla på tassla och tissla med dem. Så det är vad jag tycker. Det finns att vi inte han spelade. Ja. Det finns en bonus i den här låten också. Det är att alla Frank Zappas ungar är med och körar med 4 stycken. Intresse för brandtecknare. Ja, det är häftigt. Ja, vad tycker ni då? Ja, nej men den är väl okej. Sen tycker jag återigen hans tillvägagångssätt när han gör den här skivan är märkligt. Att han vänder sig till en död artist och köper några snuttar från honom och bygger en låt. Det är mycket för att han ska kunna sätta det namnet på skivan återigen. Så synd att han inte... Vid den här tiden verkar han ju inte klara av att hitta på några egna grejer, utan det är gammal skåpmat blandat med andras gamla skåpmat. Och så gör han en mix av det. Så jag tycker det är ett cool titel. Det passar ju förstås till Gene Simmons att ha den där titeln på låten. Och som du var inne på, Marco, det finns någonting där som foten börjar gå lite grann när man sitter och lyssnar på den. Så att det är ju inget av de sämre spåren, utan det känns ju ändå okej. Men om man hade spelat den här i Liseberg, hade du inte tyckt att det var ett häftigt egentligen då? Ja, kanske. Men det är ett häftigt basgrov i den där. Jag tänker bara spela Fits Like a Glove istället. Så du vill bara höra det. Ja. Du vill höra de här vackra verserna när han har sin skrivartalang på topp. Ja, när han sjunger om den där Knife Through Butter, det är det som gäller. Ja, okej. Ja, Bernt, han gillar den här. Ja, nej men... Jag tycker inte att min introduktion till den här, den sa väl ganska mycket om var jag står. Jag tycker att det här är, det är bra tunggung igen. Och sen historien bakom låten tycker jag är minst lika intressant. Att Simmons kontaktar Frank Zappas estate och säger, tja, kan man få köpa något? Han använder ju groovet hela tiden i låten, den finns ju där.
Och det sen, som jag misstänker är i början. Ja. Och sen skickade Weasel Zappa 2 snuttar till honom. Här har du det. Det får du inte. ja, men du gillade den i alla fall. Ja, nej, men det här... vi var ju inte så här jättebegeistrade någon av oss, men vi gillar den ändå. Så det är en medelmåtta. Men den som tyckte att den här var bra, det var faktiskt Johan Kihlberg. Se där, en annan han sa att det är en guldlåt. Ja. Han gillar den och det vet, och då kom det här ordet Kihlberg brukar ha, magiskt. Magiskt. Det är ett uttryck han har, det är magiskt. Jag tycker det är så charmigt när han alltid säger det är magiskt. Jag tycker det är så charmigt. Men då går vi över till en klassisk skiva då, Carnival of Souls. Vad tycker du om det? Fast det är låten vi ska köra som inte hamnade på den. Det var det jag var ute efter. Ja, du trodde att vi skulle byta skiva helt och hållet. Eller? Men då kör vi Carnival of Souls. Round and round it goes. It's carnival of souls. Hey, you standing over there. Come inside from outside. Sit back, you're going for a ride. And do you know? And do you care? You never can. Anyway. Television, Inquisition, incision. Round and round it goes. It's carnival of Ja, den går runt och runt. Man sjunger i texten där. Vem vill börja med denna tragiska bit? Som ändå är spelad och väldigt omtyckt ändå. På Spotify har jag sett. Ja, den här och Firestarter är väl de mest spelade på Spotify utom den här skivan. Nej, men man förstår att det här var till en låt som man ville ha med på någon annan skiva, men den platsar ju inte ens på Carnival of Souls. Den är Scott Van Zen, jag känner igen hans namn. Skrev inte han någon låt på Revenge också? Det vågar jag inte. Jag tror han skrev Spit. Så den är bra. Den är ju bättre än den här. Ja, för den här låten är ju... Nej, jag vet inte. Det finns ju som ingen skön melodi, utan det var lite grann som du sa, den går runt Ja. och den här refrängen är ju inte skön eller vacker eller någonting. På den här låten så tror jag också han tog in några släktingar. Undrar om inte var på den här som hans pojke var med och sjöng, Nick. Han är ju bra, att han är med och klämmer i det på refrängerna. Det är så att man kan ana nästan att man hör hans röst. Han är ju väldigt bra sångare. Han har jävla pipa. Ja, han har lite The Doors feeling tycker jag, som han sångaren i The Doors, vad heter han då? Morrison, var det inte det? Jim Morrison. Jim Morrison, ja, precis. Ja. Jim Morrison. Det finns en bra dokumentär om honom förresten. Han slutar ju som en trasig själ i Paris. Han förvirrad konstnär. Men den här låten, jag förstår att den inte tog sig med på någon Kiss-skiva. Den är ju inte usel, men den är ju inte så bra heller. Utan det är en sån där axelryckare. Sen är det kul att höra alltid när Gene tar i, tycker jag. Så han tar i lite på den här sången. Så jag kan luta mig tillbaka och lyssna på hans röst i alla fall. Men som låt så ger det mig inte så mycket. Nej. Vill Bernt? Ja, så du är neggig plötsligt? Ja, lite grann. Men jag tycker om Nick Simmons körande. Det är min behållning. Ja, det är första låten du har varit riktigt negativ på. Ja, men det kommer fel. Vi sjönk ihop i bild till och med. Det är Bernts favoritskiva det här kanske. Ja, får se slutet. Carnival of Souls, jag tycker det är lite för mycket kastrullockskramlande. Det skramlar hit och dit och det spelas hit och dit och alla ska vara med och alla ska skrika.
Ja, men du har rätt. Det är liksom trumbitet är ju väldigt påfrestande. Det är så här stresslåt. Ja. Man kan tortera någon gång med den här låten och spela högt. Och samtidigt ha någon strömnypa på fingret så de får lite ström i sig. Så skriker jag så här, usch, nej. Nej, det här är ingenting för mig, den här låten. Fast det är många som lyssnar på den på Spotify, så det måste ju finnas något jag inte förstår. De söker kanske efter Carnival of Souls-skivan och hamnar på den där låten. Ja, det kan det ju vara. Och sen byter de efter 5 sekunder. Ja, alltså, det kan det ju vara. Men då räknas det väl ändå? Ja, det räknas ändå i sådana fall. Ja, men då går vi på nästa låt här. Vi börjar närma oss slutet nu. Nej. Och nu får den här konstiga sångtiteln If I Had A Gun. Jag tycker jag är jättekonstig, men vi lyssnar vad det är för någonting. I said, look at me with my makeup messed. I feel so ugly, I've never been kissed. Hey God, can you make it all go away? And every day it's the same damn thing. I wake up dragging this ball and chain. I keep on looking for a piece of the action, but I just can't get ahead. He said, if I had a gun, I'd have me some fun. I'd shoot everyone who pisses me off today. So don't piss me off today. Look at me, I'm all... Ja, If I Had A Gun, och så kommer det Oh no, oh I yeah. can blow everyone away. Ja, den där låten måste ju förbjudas i USA. Alltså det här går inte. Precis. Det här School shootings. Ja, det kan ju inspirera vem som helst att skjuta. Den är ju dessutom skriven utav en svensk. Alltså är det här... Det är ju Bag igen. Ja, Alltså, det hör man ju på ljudbilden att den är ju ganska lik den här Dog som vi hörde för ett tag sedan. Och de två låtarna skulle ju kunna vara med på någon Bagge-skiva tycker jag istället för den här. Varför har han valt den här? Det här är ju inte Gene Simmons för 5 öre. Det är nog, han har fått den av... Ja, men han är ju inte så här självmordstankar och med sminket inte... var runnit, ta fram en pistol. Ja, men han hörde väl någonting om the makeup. Det var ju någonting om, vad var han sa där? Look at me with my makeup mess. Makeup. Den här låten tar vi. Han är ungefär som, när han hittar låtar, det är ungefär som när han väljer brudar. Det du har ett hål, det är bra. Du andas. Du andas, du har ett hål, kom med här. Det är en text, den tar vi. Utan att tänka, det var ju som du var inne på efter. lite tidigare, så var du inne på det var fan valt Asshole. Ja, förmodligen för att jag såg det låter ju coolt. Den tar vi. Ja, den tar nej. Det är väl lite roligt när de sjunger så här, if I had you texten är ju katastrof. Vem vill sjunga med det där? Om jag hade en pistol ska jag skjuta alla som gör mig sur. Jag tyckte om kören där. Det är så ogin texten så det finns ju inte. Det känns ju inte alls som... Det där är inte Gene för 5. Han är ju han tycker ju om livet. Det har han ju skrivit i alla sina böcker och alltihop. Och det här är ju... Nej, det är helt ofattbart att det är med. Nej, det här var tråkigt. Det kanske handlar om en kompis till honom. Nu har det varit dyster stämning här. Det kan man alltid slänga in. Ja, jo, det är sant. Vem är kompisen då? Men om vi säger så här då, Bent. Det här är ju ett budskap som Gene alltid har varit antitesen till. Han har ju aldrig velat ha med det här budskapet. Så även om det är med en kompis så tycker jag inte det passar på en Gene Simmons-skiva eftersom det är negativt, det är våldsamt. Det går emot alla hans principer. Så därför tycker jag det är lite ofattbart att den där, och i refrängen dessutom så eller så får nej, det är inte han. Vi får väl söka upp Anders Bagge och så får vi prata med honom om det här. För han... Det var en rolig idé. Kan inte du söka upp Bagge och prata om de här låtarna, för vi är lite funderande. Ja, en absolut. Dog och If I Had A Gun.
Men det är det här, då har vi väl samma problem som Paul Stanley har. När det kommer russin i kakan som inte funkar. Vad gör man då? Ja, vad gör man då? Ja, fans blir ju besvikna. Vänta, jag vet vad man gör. Det här har jag lärt mig av kungen. Man vänder blad. Och så tar vi nästa låt. Nej, du har inte sagt vad du tyckte om den här låten. Du försökte hoppa över här nu så att Ja. du ska slippa här. Jag skulle säga att den är sisådär. Alltså den... Vad är det du gillar med låten då? Men jag gillar hans den här när han kryper in i mikrofonen och sminket nära. rinner. Ja. Ja, okej. Det är grejen för mig. Nej, men du är inne lite på samma som jag, så det är ju skönt att lyssna på hans sång egentligen genom nästan hela skivan, det tycker jag. Ja, för han har ju en speciell röst alltid i Simmons, så att det är inte bara den här tuffa som vi har i Unholy, God of Thunder. Det finns det här lite mjuka Gene, och den är lite speciell att lyssna på många gånger. Och den dyker ju upp på första soloalbumet och den dyker upp lite mer här. Och när den kommer fram då blir jag lite, kanske inte glad, för man blir inte glad av pistoler, men... Ska vi gå till slutet här nu då? Ja. Som nästan slutar som 78. Aha, nästan. Man skulle nästan kunna tro det, men vi har lyssnat på den, Thousand Dreams. Det är ju lite mer Gene, eller hur? Så nu kör vi. I dream 1,000 dreams. I'd wait 1,000,000 lifetimes for you. If you'll just give me a smile, I could die and be happy too. I'd wait 1,000 years. I'd walk 1,000,000 miles for you. And all I need is a sweet reminder that you want me to. And when you smile, that certain smile, you change my darkness to light. I might as well just stop breathing if you don't believe inside. Ja, det där var ju ett magiskt avslut på skivan, kan man väl säga. Jag skulle bara säga att jag fick en film i huvudet här. Jag satt och YouTubade det här tidigare i veckan, och så kom Olivia Newton-John fram där helt plötsligt utan att jag hade sökt som rekommendation, och då var det Xanadu. Gammal. Och du har det här där när de åker rullskridskor med Gene Wilder och sen han från, vad heter den här läskiga filmen när de bråkar? The Warriors, ja. Fast han är en snäll pojke här. Han är inte hård här. Han är snäll. Alla är snälla här. Och det här kändes lite som avslutningslåten på den filmen där. Stora, och ingen vet vad de håller på med. För det är så då. Ingen vet. Fast sen kom det, efter det kom det en rekommendation då. Eftersom jag hade tittat på den så kom ELO som rekommendation. Electric Light Orchestra. Med den låten live, och de hade spelat den nyligen i London när de hade varit på turné för några år sedan, och det var så roligt att se publiken. De gick ju igång som attan på det där. When nobody dared to go, the love that we came to know, they call it Xanadu. And now, open your eyes and see what we have made is real. We are in Xanadu. Det är ju så här med Xanadu när den kom 1980, att den dunderfloppade, för att det var ju liksom i stort sett allt var fel med den. Ja, det är ju alltid, låtarna är bra många gånger som Electric Light Orchestra, de är bra, men filmen är ju fruktansvärd, och så att den finns att hyrköpa för den som vill på olika tjänster, men man kan inte se den gratis. Men nu återgår jag till låten här, Thousand Dreams. Ja,
den är ju lite som en återblick till 78-albumet. Han önskar, han drömmer, han vill bli mycket. Det är någonting fint över låten på ett sätt, men det är ju ingen dunderhit. Men jag är ju van att han kan ju avsluta sina skivor lite speciellt och helt okej avslutning, men den tilltalar mig mer än Carnival of Souls och If I Had a Gun. Så tilltalar den här mycket, mycket mer. Ja, men det är kul. Jag tycker också att den påminner lite grann om andra saker han har gjort. För mig fick det mig att tänka på soloskivan och When You Wish Upon a Star. Det är lite, det är den jag tänker. Det är samma feeling i låten. Och sen också, han har ju någon fäbless för 1000, alltså siffran. Han hade ju Man of 1000 Faces. Och sen hade han ju sista låten på Psycho Circus som kom några år innan den här. Då slutade det med Journey of A Thousand Years. Journey of 1000 Years. Ja, precis. Så att han verkar gilla det. Men det är lite kul med de där kopplingarna. Dels soundet som påminner om 78 och sen titeln som påminner om några av hans andra spår. Så det känns lite Kiss igen. Men en avtrappning, en nedtoning på skivan. Man får tid att andas ut och tänka på vad man har lyssnat och sen tar det slut. Och vända på skivan och börja om igen. Ja. Byta till en annan. Och Bernt, han går igång på det här, misstänker jag. Japp, och det finns ett skäl till det. Aha. Det är den som bökar och gräver i credits för den här låten. Okej, vad har du hittat? Anders Bagge. Är han med i den här också? Ja, han har inte skrivit låten, men han är insyltad i allt som man spelar på den här. Han har varit och bakat i 3 låtar. 4. Nej. 3 har han varit med och skrivit, och den 4:e, den här, så han bara med och... Ja. Vilka 3 har han varit och skrivit då? Det var Dog och If I Had a Gun. Ja, och så var det en till. Vilken då? Det har du inte sagt. Jo, nu ska vi vara duktiga här. Då ska vi se, här har vi Dog. Sen har vi If I Had a Gun. Eller jag som inte kan räkna. Nej, och så sista låten. Ja, men okej. Två låtar han skrivit. Och den sista har han varit och kladdat i. Då lyckades han väl bäst med den här då? Ja. Om man ser så att den passar skiva. Eller så är det för att vi tycker att vi blir påminda om 78. Jag tror lite det var... Är det nostalgi som kickar igång där? Att vi hör den här introt och vi är här. Ja, men som en avslutande avtoning så funkar det bättre. De här som är mitt på skivan, de passar ju som inte in där. Sen är ju den här gjord på det moderna sättet. Man slänger in så mycket låtar man kan. Det är inte som när man tänkte LP-mässigt att man hade 5 låtar. Och det är dumt det där, tycker jag man slänger. Det är inte bra med det här konceptet. Det var aldrig bra. Med mycket låtar. Var sparsam istället, tycker jag. Det är ju samma sak med vissa av de sista Kiss-plattorna. Där var det ju bara att vi slänger in 15 låtar, det blir bra. Vad tycker vi att vi placerar den? Jag tycker vi ger den 4 toast utav 5. Det är alltid då är du ju uppe på samma nivå som Peter Criss och Paul Stanley, för du har ju gett dem samma. Ni vet ju också att det här är ett uttryck eftersom vi ger ju inte betyg. Nej, men jag har ju sett hur lyrisk du har varit och hur du dansar och har det här. Om vi jämför hur Bernt reagerar nu mot för när han hade lyssnat på Vinnie Vincents skivor. Ja, så då måste ju den här ligga ovanför dem för det. Ja. Men det var ju ljusår på reaktionen. Ja, men det var en jävla tur att jag har spelat den hemma också. För det liksom gjorde, för mig i alla fall, det här lilla sista. Ja, för du har ju svårt att höra melodier om det inte är perfekt hiffy-ljud. Alltså. Okay. Hiffy, ja. Ja, det är otroligt det där. Men hur det kan bli. Ja, du ska helst ha vinylutgåvan också. Nej, för i helvete. Extra tung vinyl. Ni kan ta era vinyler och lägga dem någon annanstans. Om jag säger vad jag tycker. Jag tycker albumet 2004 var jag väldigt besviken. Det var ju ingenting och det fanns första låten jag gillade Firestarter Asshole, sen var det ju godnatt. Och man tyckte vad jag har Gene Simmons gjort och men samtidigt var det så här att jag tänkte han var ju lika knäpp 78 så det var ju ingen förbättring där heller.
Så att det var ingen skiva som jag lyssnade på mycket överhuvudtaget. Nu när jag har tagit fram den, antingen är att jag har mognat, börjar närma mig 60, tycker om det på ett annat sätt, kan ta till mig. Är rädd att dansbandsmusiken är runt hörnet och väntar på mig. Då måste jag göra någonting, för att det är inte riktigt min grej. Jag kan lyssna på det, men då är jag någon annanstans och sitter någon annanstans och lyssnar. Jag skulle inte vilja äga det överhuvudtaget. Men jag tycker att skivan är klart jämförbar med Peter Criss, Paul Stanley, men inte med Ace Frehley. Ace Frehley är fortfarande lite vassare där uppe, tycker jag. Pratar vi om Ace Frehleys Comets eller vilka Ace Frehley? Första skivan. Det är mer min typ av musik, enkel rock'n'roll. Visst, det finns skit på den också, men den är bättre. Den är fortfarande tilltalar mig mer. För att Paul Stanley, Peter Criss och Kinsey, de är ungefär på samma nivå fortfarande där. Ja. Så att, och där kan man väl säga att Peter Criss är väl den som överraskar mest positivt utav de tre. För min del. För Paul Stanley, det är inte Paul Stanley. Det här är Gene Simmons, men som Daniel säger, det är för många som har varit in och kladdat när han ändå har en jävla volt med... Hur många låtar var den där jävla volt han presenterade? Var det 50 eller 100 han presenterade? Det var väl 150 i det som han presenterade. Ja. Då måste han väl kunna skramla i sina egna demosar i sådana fall. Eskimo Sun kunde han väl ha gjort någonting när han ändå hade fått chansen då. Det kanske har att göra med de här jävla rättigheterna igen. Ja, okej. Men vad tycker ni att det här albumet ligger? Ja, jag skulle nog säga att det är ganska långt ifrån Paul Stanley och Peter Criss och Ace Frehley. Alltså eoner ifrån för mig. Då började jag gå ner på skalan. Sen hade vi Vinnie Vincents skiva. Jag håller Vinnie Vincents första skiva trots den där sången som var väldigt påfrestande. Den håller jag över den här också. Den var ändå genomgående samma stil och känsla genom. Jag tror till och med jag håller andra Vinnie Vincent-skivan ovanför den här. Och då står lite mellan Asshole och Ace Frehleys andra skiva, eller ska vi säga Todd Howarth soloskiva. Och då tror jag faktiskt att jag lägger den här även under den. Lägger den under den också? Så den här lägger jag absolut längst ner. Och jag tycker den är jättedålig, man ska vara ärlig. Och det är vad du tycker idag. Det har ingenting med nostalgi eller något sånt där. Det är vad du tycker den var idag. Katastrof när den kom. Och nu har jag lyssnat igenom den ordentligt igen. Och för mig är det, den är för dålig bara. Du hittar några godbitar och det håller inte. Så här i efterhand om jag ska tänka, vad kommer jag ihåg? Det är ju första låten jag verkligen, som jag skulle ge med, över medel. Sen håller de medel eller under medel resten av vägen. Och sen tycker jag att det här vi upptäcker då under det här programmets gång, att vi har liksom Anders Bagge som skriver en tredjedel av skivan. Han köper in en tredjedel av skivan från andra håll, alltså andra covers. Och sen tar han några gamla skåpmatslåtar som inte har platsat på en enda Kiss-skiva och fyller ut med sista. Så att det känns som ett riktigt bottenskrap som han har fått ihop på den här låten. Det är väl mer än hälften som är inte hans. Ja, men precis. Ursäkta, men var det något fel på Anders Bagge? Ja, jag tycker inte hans låtar var någonting som jag ville egentligen höra. De var för baggiga. Hela produktionen på de låtarna känns väldigt Idol. Han kunde väl ha kört de där Idol-programmet då 2004 med några sådana här Melodifestivalen wannabes. De kunde ha kört dem där istället. Vilket hit det hade blivit? I Need a Gun. I Need a Gun med Robin Bengtsson eller någonting. Det hade ju varit någonting. Ja. Men inte med Gene Simmons. Nu är Bernt kränkt här. Nu är han kränkt. Jag känner ju nästan på något vis att vi måste kontakta Anders Bagge. Så får vi se vad han säger. Det värsta som kan hända är att han säger att de där låtarna, nej. Men vad lägger du den här skivan då? Nej, men jag lägger den faktiskt ganska högt. För att jag har... Alltså det här är en skiva enligt mig som växer fram. Det är inte en sån här skiva som sitter första gången. Utan man måste ge plattan ganska många chanser runt. För att rätt vad det är så fastnar en låt, sen fastnar nästa. Och jag tror, det som jag minns ifrån
framförallt sent 70, tidigt 80-tal. Det var att vissa skivor som man köpte, de lät ju skit från början. Och sen istället för att gå ner till 55ans skivbörs i Stockholm så behöll man den och så tänkte man, nej men jag tar några varv till med den. Och rätt för det så bara, det här var inte dum alls. Det är lite så jag känner inför den här plattan. Sen, det var intressant. Ja, sen kan jag tycka att det var värd mer än 10 spänn. För det var vad jag gav för den när jag köpte den en gång i tiden. Det kom billigt undan. Ja, jo. Ja, men den ligger väl fortfarande väldigt lågt i pris kan jag tänka. Jag vet inte. Den kan ju ta en höjdare på CD-backarna. Men vänta, jag tror vi har lösningen. Vi ger ut den igen, limiterad i 50 exemplar, så ska du få se på lite fart. I olika färger. Ja, dessutom. Ja, så att det är ju det som säljer alltid. Nu när vi har gjort det där, vad ska vi ge oss på nu för skiva då? Är inte vi klara? Ja, den här är vi klar med nästa gång. Nästa gång skiva. vi de här 3 genierna samlas ihop här. Då tänker jag röstar på Trouble Walking Maze Frail. Den skulle jag vilja lyssna på. Det var ett tag sedan. Vad säger Bernt då? Kan vi inte låta våra tittare och lyssnare få välja? Nej, det ska vi inte lita på. De är så partiska och sånt här. Nej, jag litar. Vad har vi med då? Peter Criss, den andra Peter Criss. Om jag ska vara fyndig här nu. Vi har ju haft Bagge. Bagge älskar hundar. Om vi tar Bruce Kulick. Ja, vi tar Audiodog med en hund som skulle ha hundsminkning om han hade varit med i Kiss. Vi har ju inte tagit någon Bruce Kulick-skiva. Nej, och vi tar honom och sen kan vi ta AC igen då. Ja, det låter ju som en plan. Då måste vi skaffa musiken också. Ja, men den har ju alla. Nej. Alla riktiga fans. Alla riktiga. Men var det här tiden Bernt? Nej, du är ett riktigt fan, Bernt. Satt du i garderoben då, Bernt? Är det den här garderoben? Del brukar ju säga det, jag har hört. Den går ju att leta reda på något sätt. Så den finns överallt. Ja, men jag känner att ska vi köra då vill jag äga musik. Ja, men då får du skaffa den då. Vi kommer inte köpa köra... från Bruce Kulicks hemsida. Ja. Det går. Vi kan kolla vad det kostar. Bruce Kulick Audiodog. Då blir han glad. Kan du få en signerad? Det är en spännande skiva, för jag kommer inte ihåg alls hur den kan vi inte ha med honom också, så får han vara med och liksom. Nej, vi kan ju inte kritisera någonting då. Det måste vi vara så snälla, vet du. Nej, vi ska vara hårda. Sen kan vi alltid ta dem till slaktbänken efteråt där. Ja, det är Andreas Karlsson står till svars för Live to Win, och Bagge får stå till svars för Asshole. Vad gjorde ni där? Varför gjorde ni då? Ja. Det är det. Men då bestämmer vi Bruce Kulick Audiodog. Jag hittar den inte på hans hemsida, men du kan köpa Transformer och BK3. Nej, de ska vi inte ha. Vi ska ha Audiodog. Audiodogen. Ja, de kommer så småningom. För vi ska inte gå på det här tunga ännu, Mark St. John och sånt här. Det är lite för tungt fortfarande. Så att vi måste grå oss ner långt i träsket så att vi känner att det finns någonting som spirar i White Tiger-skivan. Jag tycker att det här är ju bra grejer. Ja. Så att men då rekommenderar vi alla att köpa Asshole, de som inte har den i alla fall. Och så gör med alla andra skivor också. Vi rekommenderar allt idag. Ja, vi måste ju ha någon, alltså det här var ju... Nej, vi kan inte vara negativa. Vi måste stötta artisterna. Ja, men köp hans soloskivor från 78 istället. Ja, det kan man också köpa. Och så köper man här och så jämför man då. Och så säger det påminner lite om varandra. Så att, var inte så negativa som Daniel. Han har lite kvar till... Det är ingen bra skiva, vi måste ju vara ärliga. Ja, men du har lite kvar till 60. Du är snart där och så kommer du säga, den där jävla Asshole, den var rätt så bra. Ja, kanske det. Men vi tackar och så går vi vidare i livet, och så syns vi med Hell or High Water med Audiodog med Bruce Kulick nästa gång, så att de som vill hänga med kan börja lyssna in sig, och så lyssnar ni på oss om vi har fel eller vad vi har. Vi brukar alltid lägga upp låtar vad folk tycker också. Så det är spännande. Absolut. Tack och goodbye. Hej hej. Tack och bock. Tack och back.